några barn idag som ska spela tillsammans och sjunga tillsammans med symfonikerna. Många, många, många barn. Musik som språk är universellt och river alla gränser som kan finnas. Musik för oss är livet helt enkelt. Musiken är ett sätt att umgås. Det att spela i en orkester eller sjunga i en kör är ett sätt att umgås där man fortfarande är sig själv. Du är fortfarande en individ. Men det finns vissa regler, precis som i resten av samhället, som du måste ta in, som du måste förstå. Har du spelat i 3 år så kan du lite mer än en som har spelat i 2 år kanske. Det vill säga, systemet bygger på att det finns förebilder som inte är konkurrenter, men som är där för att hjälpa dig. Och är det egentligen inte så i de flesta sammanhangen att vi är här för att inspirera varandra? Berätta hur man spelar trumpet. Ja. Först det finns typ en grej som är så typ som ett C baklänges. Den tar man lillfingret så, och sen så, de här andra så finns det en knapp bakom den, så gör man, så kan man göra så och så blir det så. Ja. Och om man gör så blir det. Och så blir det. Stoppa in huvudet där. Och så jag spelar en ton. Har du sett på det? Det låter som man fiser. Ja, det är precis alltså. Att sitta där och så inkommer det genom alla dörrarna som finns i salen. Det kommer en massa barn som vill spela och som har längtat efter att komma dit. Och
Och sen då när man tillsammans spelar sin första ton där, det är en sån dröm så det kan inte beskrivas. Och sen all den här energin som finns i barn. En energi som är, vad ska man säga, okontrollerad på många sätt. Och det är just det som är så fantastiskt, att den är inte kontrollerad från början. Allting är bara kaos. Men sen när man spelar första ton tillsammans, då är det plötsligt en sorts, det är nästan magiskt. Alltså. Plötsligt så är man där tillsammans, man gör en grej tillsammans. Som professionell musiker får man så otroligt mycket från de här små barnen, underbara barnen, som kommer med sin infallsvinkel, sin bakgrund, sin hudfärg, sin energi och vill höras och synas. Och det ger någon sorts, jag måste säga, om man blir lite djup här, det ger någon sorts hopp inför framtiden att det har du någonting som ger livet värde, helt enkelt. Det är inte ofta som man som mamma kan ha sin lilla sexåring som spelar med symfonikerna på konserthuset. Det tycker jag var en riktigt stor grej och det var ingenting som jag räknade med när vi började med detta just dess. Att Emma ett halvår senare skulle spela på konserthuset. När Gustavo berättar om El Sistema så är det hela tiden viktigt för honom att förmedla just det, att det är ett socialt projekt. Det är ett socialt projekt som gagnar hela samhället. Rik som fattig, om man nu ska prata sådana termer, lätt kan hamna utanför. Utanför ett sammanhang som är sunt. Och jag tror El Sistema är svaret på den frågan helt enkelt. El Sistema kan vara räddningen för många människor i samhället, i dagens samhälle helt enkelt. Att ingå i ett sammanhang, att vara en del av någonting som är något större än vi kanske fattar. Att ingå i ett sammanhang där du faktiskt uttrycker saker som inte kan uttryckas med ord. Och då spelar det ingen roll egentligen om du spelar på ett instrument gjort av kartong. Eller om du spelar på ett instrument som kostar flera miljoner. Du har fortfarande känslan av att du är med och uttrycka någonting som är... som inte går att uttrycka. Och du har den här enorma känslan av att vi gör det här tillsammans. Det är en förmån att man har El Sistema här så nära. Nu bor vi väldigt nära, men vi har samtidigt då möjlighet att träffa folk från andra delar av Hisingen. Och det känns som en stor förmån. Och jag tror att det är jättebra för ungdomar att komma och träffas med sina föräldrar. För det är inte alltid man gör det. Man lämnar sina barn på aktiviteter, men här får man faktiskt vara med. Man lämnar inte, utan man deltar. Thank you.
dröm. Visst är det en dröm, men en dröm blir ofta, väldigt ofta, verklighet. Om man drömmer den tillräckligt intensivt. Min dröm om Emmas framtid är att hon verkligen ska hitta någonting som hon gillar att göra. Musiken kommer att ha ett stort intresse, dansen. Hon har så mycket musik inom sig, så jag är säker på att det kommer fortsätta på något sätt. Sen så vet jag att hon vill jobba med djur, hon älskar djur. Så att, jag vet inte, men bara hon är nöjd med det hon vill göra. Hon gör det med hjärtat. Jag är fullständigt övertygad om att någon procent, ett par procent kanske, av de barnen som vi idag har i El Sistema här i Göteborg kommer att vara kollegor om 10-15 år.